pulling him. He's telling him sit on the floor. And he wants to follow him, look. Okej, kom igen. He's telling him go and... Kom igen. Upp. Ja. Ja. Din lilla skurk. Ja. Okej, nu är det. Poor Mission. My new buddy. Va? Eller hur? Ja. Ska vi leka då? Jaha, okej. Kom här. Nej, men titta. Vem är det? Vem är det? Vem är det? Ja, är bollen. Är det bollen eller bollet? Bollet eller bollen? Ballen. Eller ballen? Nej, förlåt. Ja. Tåget. Ja, är det tåg? Ja, det är en kloss. En kloss. Vad är det då? Det är slut. Nej, här är en till. Nej, det är slut. Det är slut. Det är slut. Det är slut. Tror du att trallala? Ja, det är så mycket klibb här, vet du. Nej, det är slut. Det är slut. Nallebjörnen. Nallebjörnen. Okej, hej då. Hej då. Nu går jag. Nu går jag förut. Hej, hej. Ha? Du må förlägga, men du må förlägga. Okej. Oj. Det är stor. Kan du säga?